kommer från en värld långt, långt bort. Jag behöver er hjälp. När vi skulle göra en uppdatering av vårt centrala operativsystem slogs all vår teknik ut. Nu har jag färdats genom galaxer och hittat er planet. Jag behöver bli uppdaterad på teknik av er människor. Hjälp mig! Jag har redan hittat de här tre människorna. De är bra på att teknikspanna. Anton är kreativ och rolig. Mo är snabb och smart. Jasmin är nyfiken och klok. Efter filmen behöver jag hjälp från er klass. Jag har några utmaningar åt er. Nej men... Hej! Halloj! Hej, vem är... Vem är det här? Det är min syster, det är Alice. Oh. Jag är hundvakt nu, så... Åh, oh, jag tror jag blir lite allergisk nu. Oj, oh, vill du att jag ska ta ut henne? Nej, jag har min astmamedicin här. Jag visste inte att du var allergisk. Nej, men jag är inte det mot alla hundar. Nej, den är slut. Du kan väl bara fylla på? Nej, då kan bara göra det på fabriken. För det måste vara exakta mått och helt och rent. Så man kan inte göra det själv. Det kan väl inte vara så svårt? Du, jag tror att det är svårare än man tror att göra astmamedicin. Jag vill veta hur man gör en inhalator. Ja, det vill jag också. Ska vi dra? Ja, absolut. Innan penicillinet började användas på 1940-talet kunde man i värsta fall dö av en lunginflammation. Antibiotikan var ett stort medicinskt genombrott och tack vare att det kunde massproduceras har så många som 200 miljoner människor livräddats. De senaste 100 åren har sett en revolution av nya mediciner och tekniker för att bota människor. Sjukdomar som förut innebar en dödsdom går att bekämpa. Här har medicinen gått hand i hand med tekniken. Ett modernt sjukhus är fullproppat med avancerade tekniska uppfinningar som röntgenapparater, strålbehandlingskanoner och respiratorer. Tekniken har också skapat allt från konstgjorda hjärtan, pacemakers, till små maskiner som kan mäta blodsockret i blodet åt diabetiker. Nu är vi i Södertälje på AstraZeneca. Det är ett läkemedelsföretag. Kom! Hej! Hej! Moa! Patricia, hej! Hej. Välkomna till AstraZeneca! Tack så jättemycket! Vad gör ni här på AstraZeneca? Ja, AstraZeneca är ett läkemedelsföretag. Och ett läkemedelsföretag jobbar med att forska fram nya läkemedel. Så det gör vi. Och sen när vi har forskat fram dem så tillverkar vi dem och säljer dem till patienter som behöver dem. Mm. Och till apotek då? Eller? Ja, apotek och sjukhus. Ja, precis. Vilka typer av läkemedel gör ni? Ja, vi gör lite olika läkemedel, men till exempel så forskar vi och tar fram läkemedel kring hjärtakärl, cancermediciner och mediciner om man har problem med luftvägarna. Mm. Hur länge har AstraZeneca funnits? Astra här i Södertälje har faktiskt funnits sedan 1913, så vi fyllde 100 år förra året. Då. Shit. Vad har ändrats i läkemedelsbranschen sedan dess? Jag tror jag skulle säga att det är mycket tekniken som har kommit in i företaget och allt har blivit mycket mer automatiserat och datorstyrt. Så att det är en högteknologisk anläggning vi har här i Södertälje. Vad är det ni bra på? Är det att det går snabbt att tillverka eller att det är hög kvalitet eller att ni har glada anställda? Allt det där är ju viktigt, men kvalitet är såklart det absolut viktigaste. Det är patienter vi levererar våra produkter till och det är människor som då är sjuka och som behöver lindring eller bot. Så kvaliteten är absolut jätteviktigt. Sen är ju våra anställda det viktigaste vi har och vi vill att alla som jobbar på vårt företag ska trivas här hos oss. Mm. Skulle vi kunna få se hur man tillverkar medicin? Ja, men självklart. Men innan ni kommer in i vår tillverkning så behöver ni byta om. Men häng med så ska jag visa er hur man gör när man byter om. Okej, tack. Stäng av det så länge. Thank you.
kolla, det där är turbohaler. Ska vi kanske kolla hur de görs? Eller? Ja. Det är väl därför vi är här liksom. Ja, det är liksom därför vi är här. Sorry. Hej Malin. Anton. Hej Malin. Vad gör du här? Vad jobbar du med menar jag? Jag jobbar som processingenjör här på Turbohaler. Och det innebär att jag är ett stöd till produktionen. Att vi hjälper till med när olika problem uppkommer, utreda avvikelser, förbättringsarbete. Vad är en turbohaler? En turbohaler är själva den här inhalern som ni ser där med en hylsa på. Och det är en inhalator av astmamedicin. Men är det ni som bestämmer om det, hur de ser ut och hur de... Själva turbohalern, den är ju utformad för att patienten ska få en jämn dos och kunna inhalera på bästa sätt. Mm. Men sen finns det lite olika om man ser på de här yttre förpackningarna. De kan se lite olika ut beroende på vilket land vi packar till och skickar medicinen till. Men skulle man kunna använda en sån här turbohaler i rymden? Oj, intressant fråga. Det, för att ta reda på det så måste man nog åka upp i rymden och testa det här. Och det är inget som har gjorts, men det kan ju bli ett intressant forskningsprojekt för framtida studenter. Mm. Det tror jag verkligen. Mm. Vad måste man vara bra på om man ska jobba med ditt jobb? Man måste vara bra på att... Man måste vilja lära sig mycket och vara intresserad, nyfiken på alla maskiner och hur allt hänger ihop, helheten. Om man vill jobba inom medicin. Men har du gått någon utbildning eller något? Ja, jag har läst till civilingenjör i kemisk biologi i Linköping. Det är en bra utbildning om man vill jobba inom medicin. Ja, alltså det är ju en ganska bred utbildning inom bioteknik kan man säga. Och vad är bioteknik? Ja, men att man kombinerar olika naturvetenskapliga ämnen och teknik. Så att det finns alla möjliga bakgrunder här på företaget och det är det som gör det så bra, att vi kompletterar varandra. Hej! Hallå, hallå! Hej! Moa. Tobbe. Jag heter Anton. Tobbe. Jasmin. Hej Jasmin. Kan du berätta var vi är någonstans? Yes. Vi är på AstraZeneca på Turbohaler där vi tillverkar astmamedicin. Och hur går det till? Hur det går till själva tillverkningen? Medicinen fylls i en inhalator och sen så packas den i lådor och körs iväg till apotek. Jag jobbar som operatör, pratar mycket med maskintekniker och andra funktioner. Liksom. Kör ni maskiner eller? Vi kör maskiner och ser till så att vi gör även mycket kontroller som ser till att produkten håller en god kvalitet. Mm. Och mycket liksom, se till att maskinerna rullar. Kan inte du visa någonting som du gör? Självklart. Mm. Kan vi göra det? Ja. Vi kan ta en rundtur. Schysst. Då gör vi det. Ja, nej, men här inne har vi våra fyllningsrobotar. Mm. Där själva substansen fylls i våra inhalatorer. Varför har de sådana där skydd och slangar? Och... Det är skyddsmasker. Då. Är det för att de inte ska få i sig mediciner? Precis. De fyller på mediciner. Men varför är det robotar och inte människor som gör det? I det här fallet tror jag att robotarna är mycket mer effektiva och noggranna skulle jag säga. Mm. För det är väldigt små marginaler när det handlar om när det fylls medicin liksom. Är det medicin i de här i? Yes, nu? Det är det. Och så rullar de ut där och så kommer de till något som heter märkstation. Mm. Alla mediciner ska ju märkas. Så då får de en märkning här, en text. Mm. Man skulle kunna säga att den får en identitet. Vilken batch den kommer ifrån och utgångsdatum och lite sådana saker. Var tar de vägen sen då? Efter monteringen här så fortsätter de till en bulkpackningsrobot där de packas i lådor. Vi kan gå och kolla på den om ni vill. Ja, jag vet det. Det gör vi. Yes, så då packas de på här av en operatör. Och sen så fortsätter de. Då ska själva turbusen också få en etikett. Okej. Okay. Kan vi fortsätta. Då ser vi här, har vi den maskinen. Och vad är det här för språk? Det ser ut som någon... Typ lettiska. Ja, det skulle kunna vara något sånt.
Då går de vidare till den här maskinen som heter sliver. Och här sätts en skyddsplast på för att se att turbisen inte har använts tidigare. Att den är oöppnad. Mm. Här är nästa maskin då, där turbisen får både en bipacksedel och en, alltså den läggs in förpackning också. Okej. Okay. Det står 1907 bra, 8 dåliga. Vad betyder det? Det betyder att 8 stycken har blivit utsorterade av diverse anledningar. Men det är ändå 1907 bra. Ja, precis. Det är ju en väldigt bra procent. Ja, det är ganska bra. Så här ser de ut. Så här kommer de... Till apoteket. Det är väldigt många maskiner som de måste gå igenom för att äntligen hamna där. Så är det ju. Varje maskin har ju liksom sin funktion. Det är väldigt många delar som ska med. Liksom. Så det blir det. Det blir tyvärr det. Tack så jättemycket för att vi fick kolla. Ja, det var jättekul att vara här. Tack. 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 Tack, tack. Men du, borde inte du kunna ta en sån här turbohaler mot din hundallergi? Nej, då måste jag ta tabletter. Ja, men ta en sån tablett så kan du gosa med hunden när vi kommer hem. Hej då, AstraZeneca! Ja, hej då! Får du inte astma nu? Nej, det måste varit något annat jag kände. Hon är portugisisk vattenhund, de är allergifria. Varför då? Jag tror det har något med pälsen att göra faktiskt. Det är i alla fall tur att det finns företag som gör medicin. Så, nu vet du mer om medicinteknik. Tack. Nu vill jag veta mer om era hjälpmedel och hur människokroppen blir allt mer teknisk. Läs uppgiften.